Besittningsskydd är ett så här oerhört viktigt område inom hyresrätten som också visar på det här underläge som lagstiftaren har ansett att hyresgästen är i förhållande till sin hyresvärd. För här är det då en tvingande lagregel till fördel för hyresgästen som säger att man har besittningsskydd till sin lägenhet. Nyss sa vi att man kan säga upp ett hyresavtal. Och det är en sanning med modifikation kan man ju lugnt säga, för att jag som hyresgäst kan säga upp mitt hyresavtal och sen så avslutas det efter en viss uppsägningstid. Så säger jag upp lägenheten vi har här hemma så får vi betala 3 månadshyror till och så får vi ha kvar lägenheten under den tiden givetvis. Och när vi har betalt detta så är avtalet avslutat. Så ser det inte ut för hyresvärden. Så min hyresvärd kan alltså inte bara säga att om 3 månader ska ni vara ute helt hipp som happ. För då har vi någonting som kallas besittningsskydd. Och det här är då för bostadslägenheter det vi pratar om nu. Jag ska nämna kanske lite kort sen också vad som gäller för lokaler, men det vi fokuserar på är bostadslägenheten just när det gäller besittningsskyddet. Och besittningsskyddet kan man läsa mer om då med start på den 46:e paragrafen i hyreslagen, alltså 12:e kapitlet i jordabalken. Så säger min hyresvärd upp mig så har jag ändå rätt att bo kvar kan man säga. Man har rätt att få det här hyresförhållandet förlängt i alla fall. Givetvis så finns det undantag från detta. Det hade varit jättekonstigt annars. Och bland annat så finns de i 45:e paragrafen. Vi kommer inte titta på allt här, vi tittar på lite. Ett sådant undantag är om man hyr i andra hand. Och det här hyresförhållandet inte har varit längre än 2 år. Då har man inte besittningsskydd på samma sätt. Förutsatt att den som innehar då förstahandskontraktet vill flytta tillbaka. Men det är viktigt att tänka på det här att det finns en tidsgräns här. För att när man hyr ut sin lägenhet i andra hand så blir man på något sätt en hyresvärd. Och det uppstår då ett avtalsförhållande mellan hyresvärden och hyresgästen. I det här förhållandet då den som har förstahandskontraktet och den som har andrahandskontraktet. Och man kan alltså få ett besittningsskydd gentemot den som har förstahandskontraktet här. Så man får väl vara lite vaksam om man ska hyra ut sin lägenhet att man passar den här 2-årsgränsen i alla fall. Så att man inte får svårt att göra sig av med den som hyr ens lägenhet i andra hand. Andra punkterna behöver vi kanske inte säga så mycket om. Tredje punkten, 45:e paragrafen kan vi säga. Om jag, vi säger att jag bor i en lite större villa och så hyr jag ut kanske min ovanvåning till någon. Då kan man säga att besittningsskyddet för de som bor där är betydligt svagare än om det hade varit ett mer traditionellt hyresförhållande i ett stort hyreshus. Om det är alltså hyresvärdens eller upplåtarens, som det står i lagstiftningen, om det är upplåtarens egen bostad som man hyr en del utav så har man inte lika starkt besittningsskydd. Och det är ju för att det blir mer känsligt för upplåtaren eller hyresvärden, vem som är hyresgästen. Trivs man inte så måste man kunna säga upp det avtalet. Och 4:e punkten, hyresvärden säger upp hyresförhållandet i förtid på grund av att hyresrätten är förverkad. Och det här kommer vi återkomma till, vad som menas med att en hyresrätt är förverkad. Det är jätteviktigt att känna till som hyresgäst så att man inte gör någonting så att rätten till lägenheten, alltså det som är hyresrätten, förverkas. Att man inte blir av med rätten att bo kvar. För besittningsskyddet gäller så tillvida att man inte då gör någonting som gör att besittningsskyddet bryts, enligt 4:e punkten här. Besittningsskyddet är viktigt, läs på det lite extra tycker jag. Och kolla gärna i lagen vad det står om det mer där också. För det finns som sagt var fler undantag också. Hyran, vad ska man betala för hyra? Jo, vi har nämnt det här lite kort tidigare. Enligt 19:e paragrafen i jordabalken så ska hyrans storlek framgå av hyresavtalet. Alltså det är upp till upplåtaren och hyresgästen att komma överens om det här. Och som jag sa innan så finns det då en lag som reglerar att någon annan part kan avtala om binda
mig som hyresgäst vid en hyreshöjning exempelvis. Och det är ju då den här hyresförhandlingslagen som det gäller då. Skälig hyra. Kan man då ta ut hur hög hyra som helst? Frågetecken. Som om man är hyresvärd. Nej, det kan man inte. Utan hyran ska vara skälig. Och då gör man en så kallad bruksvärdesbedömning. Eller bruksvärdesprincipen, säger man. Alltså då, hyran måste stå i proportion till vad man får för det man betalar. Så då, om man inte kan komma överens om vad som ska gälla, så görs en bedömning av huruvida det här är rimligt att man betalar eller inte. Och då jämför man med likvärdiga lägenheter i likvärdiga områden och sådär, så ser man om det här är okej eller inte. Hyresnämnden kan gå in och titta på detta. Och så kan man då komma fram till att hyran är för hög, kanske, och då jämka ner hyran. Betalning av hyran ska då i enlighet med avtal, givetvis. Men har man inte avtalat så finns det då reglerat här i lagen vad som ska gällas senast sista vardagen före varje kalendermånads början. Och om man inte betalar sin hyra, då kan man räkna med att man har förverkat sin hyresrätt. Som jag sa nyss där, men då bryts besittningsskyddet ju. Det är en vanlig orsak till att besittningsskyddet bryts, eller det som vi kanske till vardags mer benämner att man blir vräkt från sin lägenhet. För att återgå det lite till besittningsskyddet, jag glömde säga någonting där om lokalhyra. Och det ser inte likadant ut med besittningsskyddet för lokal som för bostadslägenhet. Det är inte så att man är garanterad att få ha kvar sin lokal. Är inte det besittningsskyddet går ut på när man hyr som lokalhyresgäst. Däremot så har man rätt till i vissa lägen att få ekonomisk kompensation om man tvingas flytta från sin lokal. Så att det är en form av, man säger att det är ett indirekt besittningsskydd. Man kan också få rätt till att få en ny likvärdig lokal. Också en form av indirekt besittningsskydd. Det här kan ni titta mer på själva i jordabalkens bestämmelser eller googla er fram till om ni vill läsa mer om lokal besittningsskydd på lokalhyresförhållandet.